precis. Här har vi fantastisk. Också det är ett syntetunderställ, men mycket tunnare än det vi såg innan. Den har inget flisat inuti. Så det blir tunnare. Och det här är perfekt att ha lager på lager, skulle jag säga. Att till exempel är man ute på rastgården eller så och vill dra på sig ett par jeans, så är de väldigt mjuka och sköna att dra över. Men också här, åka längd, alltså, eller när vi svettas mycket, springa, skulle jag absolut säga. Vinterträningen, perfekt att ha där under. Jag känner mig väldigt snabb i det. Ja, men visst. Ja. Ja. Härligt. Ja. Det är helt bra. Bra betyg.